Det händer inte så mycket just nu. Vi är på landet. Gillons hemtrakter. Videobloggare. Där uppe bor Buffy. Topp tre videobloggare. Han bor där uppe någonstans. Ursäkta boys, är det här bird eller? Ballong. Ska vi in här? Jag vet inte, chansa. Vi står ju rakt fram här, eller fortsätter gå där borta. Yes! Yes! Max, han är en skickad. Bra vi inte har kollat på oljan, men slut har vi kunnat paja till den motorn. Där bor boys. Så hur utvärderar vi dag ett av Birdie då, grabbar? Det skulle kunna vara bra och dåligt som fan. Det var spår med lite spärren och jävla diamond förstås. Det var lite Birdie-dalbana som jag kallar det. Börjar då med att vi fick byta backs två gånger. Hämta koppling på våra datorer. Någon idiot i tjock och orange jag inte fattar vad de snackade om. Men slut så fick vi börja spela. Och killen är orange och jag glädjer ur lokalen i guldstol. Ja, så jag kollade Ipan i flera timmar alltså. Sen när han gick och la sig direkt. Han fattade att han gjorde bort sig. Det här är Team Rise från teamproperty.net. Kära Team Property, e-sportlaget. Sveriges nya hopp, som grekan alltid säger. Nej, det ska jag bara. Jag är nu ute på motorvägen och kör mot BMAC. Ligger här i 110 km i timmen. Njuter av att sitta i en trång jävla IQ, Toyota IQ.